Vilken hund! En till rapp, en till! Duktig! Ganska skönt att få en till slut efter två stötar. Men det fina med den här är att den smiter åt ganska bra runt huvudet. Jag skulle önska att det fanns faktiskt mera så här lagom huvudstora elastiska grejer. Det lät lite som en tupp som ska ner, vi får se. Väldigt fin ung tupp. Välvuxen. Man kan ju nosa lite snällt. Ja, nosa lite fint. Två gamla tuppar. Det var ju inte varje dag. Vi brukar ju inte få så många sådana här. Jag kan inte skryta med. Rapp, rapp. Lyssna för fan. Ja, han skäller.